Tack till alla dere som möter upp här idag. Tack till alla dere som engagerade dere för en ny hundelov och ett tryggare Norge för alla hunder. Som hundpsykolog så jobbar jag fulltid med hundar med så kallt problemadfärd. Vart år jobbar jag med cirka 200 hundar och detta har jag gjort i 15 år. Jag jobbar med hundar som bjeffer på andra hundar. Jag jobbar med hundar som jakter på skateboardåkare. Jag jobbar med hundar som uler när de är alene. Och jag jobbar med hundar som är rädda i situationer de inte fått god nok träning till att hantera. I min värld så lider inte dessa hundar utav problemadfärd. I min värld så uttrycker dessa hundar naturlig adfärd i situationer som människor finner problematiska. Dagens samfund har utvecklat en nulltolerans för att hundar och dyr generellt har lov till individuella behov och naturlig adfärd. Dyr ska kunna vara produkter för att tillfredsställa människans behov utan att själv ha någon krav på livskvalitet eller rättigheter. Hundar ska inte uppföra sig som hundar. De ska helst uppföra sig som bamser vi kan plucka fram när vi har lust att leka med dig. För att putta väck när vi inte har tid att leka mer. Jag menar att problemsituationer uppstår när vi människor inte har nog kunskap och förståelse för andras behov. Jag menar att problemsituationer uppstår när vi människor kun tänker på att tillfredsställa våra egna behov framför andras. Detta får många dyr betala dyrt för. Idag så går ingen hundar trygge på Norges gator. Vi tränger en ny hundelov. Vi tränger en ny hundelov för att öka förståelser för hunders behov och adfärd. Vi tränger en ny hundelov för att eliminera att problemsituationer uppstår. Vi tränger en ny hundelov som ställer krav till uppdrättare för att stoppa oseriös avel. Vi tränger en ny hundelov som ställer krav till utdanning av hundköpare för att öka kunskap. Vi tränger en ny hundelov som specificerar att bruk av straff och korrigering är unödvändig och olovlig. Vi tränger en ny hundelov som ställer krav på obligatorisk upplärning i barnehagen på hur barn tryggt ska uppföra sig runt hundar. Vi tränger en ny hundelov som ställer krav på att det norska samfund behandlar hundar med respekt. Vi tränger en ny hundelov som säkerställer att det norska rättssystemet behandlar hundar rättfärdigt. Vi tränger en ny hundelov som beskytter alla hundar från okunskap och orättfärdighet. Vi tränger en ny hundelov som gör att alla hundar på Norges gator går trygga. Vi tränger ny hundelov nu. No.